het zand geniet. Som voor intellect of fantasie. Och som lyckas komma till sin rätt, fast han kanske har ett udda sätt. Att Amadeus var briljant råder föga tvivel om. Lika fullt förblev han fattig tills dödens ängel kom. Utan pappas pengar och support kan det stora lyftet bli för svårt. Och att Ludwig Wittgenstein var rik stämmer väl på ett sätt med logik. Men hela sin förmögenhet den gav han faktiskt bort sen han kommit hem från kriget i en fångtransport. Och utan mammas joller och beröm hade Sigmund inte tytt någon dröm. Utan kärlek ingen självrespekt, utan tillit blir den bästa knäck. Han är galen, säger man, besynnerlig figur. Och till sist går grabben under, vilken himla tur. Dem i världen mitt i livets strid har en vän som ger sin vän sin tid. Av en överdos melankoli. Kanske söp han bort en skör talang utan att vi såg ett sammanhang. Amadeus gjorde klassiker men dog i svart misär. Men en liten flik av himlen